Här har vi den. Det senaste från Samsung. Det här är då Samsung Galaxy S20 FE. Light-versionen eller lillebrorsan till S20 som släpptes tidigare år. Det här är min personliga favorit. Den röda färgen känns så himla levande. Men det finns ju lite andra färger där blå också är väldigt populär. Med Samsung Galaxy S20 FE så har du en 6,5 tums stor skärm, vilket är lite större än vanliga S20. Du har en fysisk struktur gjord av plast, vilket gör att du tappar ju lite grann av premiumkänslan när du håller i telefonen. Men det gör faktiskt att den blir lite tåligare. När det kommer till kameran så är det i stort sett samma som på S20. Bara det att du tappar lite megapixlar på zoomkameran, vilket inte berör de flesta användare ändå. Du har ett större batteri i den här telefonen, men då tappar du snabbladdning. Det här är alltså en perfekt telefon för dig som vill ha Samsung, lite premium, men för en billigare peng.